av 82 från Sebastian Karlsson. Min son är rakt på med sin... ...Kajnen och på bättre spåret är Sverige. Och det återigen en kanonstart för att ge en ren och gjort en lika bra tag i första körning. Slit upp dörren, den hänger i gummistoppen, det är bara att dra. Ja, han är ute på den sidan. Och det verkar som att det räckte att få in... Nej, det är fortfarande... Eld och det är bensin som brinner, men nu är det släckt. Det ska finnas brandsläckare. Ja, det verkar som att någonting var fel. Det var nog så att det låg och småläckte lite bensin hela vägen. Det var därför som han tappade fart. Och tyvärr då så har de en motor som inte är helt lätt att sanera, men... Gick det bra trots allt? Så där, vi väntar på grönt ljus och det kommer där. Otroligt jämn och bra start. Det är väl så att det är Busta Krille, då Kristoffer Andersson, som med sin lilla kontakta Opel och det är det.
Spåret är Rotekainen från Kolsva. På sjätte spåret är Penningstedt från Stängnäs och Armén som är grönt ljus och bilen är iväg. Och det blir en bra start för Jimmy Larsson som är sin lilla Toyota. Han får sällskapet av Penningstedt. Penningstedt som är uppe och hoppar riktigt. Det är en dålig start av Nusselberg. Och så flyger det vilar till höger och vänster. Det är så hårt det här så att det åker ett starkt rör och det åker en ruta. Bilarna i bensinbagge, men de hänger på riktigt bra. Vi ser Jenny Kjell, vi ser Rackelsten, vi ser också och så släpper framhjulet, det ligger kvar ute på banan. Ingen... Det känns nästan som det. Jonas Hellbom från Strängnäs, AMF.